Välkommen tillbaka till en video på kanalen. Och idag så är det Team of the Year Prediction igen. Det är så jävla härligt, för det är nu i mitten av december och Team of the Year är snart här. Team of the Year kommer i början av januari, typ 7, 8, 9, 10, 11 januari, där någonstans. Och det är alltså världens bästa start 11. Förra året hade vi liksom inte Zlatan, vi hade Ronaldo, vi hade Messi, vi hade Modric, vi hade Iniesta, väldigt sjuka spelare. Så det här året ser jag verkligen fram emot och se vilka vi får. Och det, idag så kommer jag visa er den startelva jag tror att det kommer vara. Men innan jag drar igång så måste man säga att gå in och köpa biljetterna till Trops-evenemanget, det vill säga Nordic Champion, Nordens största FIFA-turnering. Och om ni använder länken i beskrivningen och sen så trycker ni på den till Ticketmaster och sen skriver ni in koden Jeanders på lösenordet, så får ni 5% rabatt på era köp när ni köper en biljett. Och ni kommer självklart kunna träffa mig där borta, ni kommer kunna träffa Ossad, Cactify och nästan alla i svenska FIFA-community kommer vara där. Ni kommer kunna käka chips med Estrella och allt sånt där. Så kom på eventet, det kommer bli skitkul. Och sen om du tar min länk och lösenordet Jevander så får du 5% rabatt på din biljett. Men vi är här för Team of the Year, och kommentera gärna för vad du tror att det kommer vara för Team of the Year. För jag vet att alla håller inte, vi håller inte med varandra, alla olika åsikter och sånt där. Och jag vet, jag kollar inte jättemycket på Serie A eller La Liga, jag kollar mest på Premier League, så jag är inte den bästa kollen. Samma sak med Bundesliga, jag kollar inte så jättemycket där heller. Men jag har läst lite, jag kollar Champions League och lite statistik och sånt här brukar jag kolla på. Och jag är inne på word11.com/prediction. Och det är här man kommer kunna göra sin ena prediction på det starten om man tror att det är. Jag tror inte min röst eller min prediction här gör någon påverkan på vem som verkligen blir i slutändan. Utan det är någon jury, jag tror det är spelarna eller landslagens kaptener och alla tränare för landslag röstar på alla spelare och sånt där. Och det är de det hänger på vem som blir med i startelvan och som vinner Ballon d'Or och så vidare. Men vi kommer i alla fall kunna göra vår ena prediction. Det finns en länk i beskrivningen till den här hemsidan om du också vill en prediction. Och om du har gjort den så skickar den till mig på Twitter eller sådär. Men i alla fall, målvakter så har vi välja mellan Claudio Bravo, Buffon, De Gea, Navas och Neuer. Det är alltså alla de här spelarna som finns att välja på. Det är de som har blivit nominerade. Och så ska man välja startelvan utifrån de nominerade. Men i kassen så står det mellan De Gea, Buffon och Neuer. Men alltså jag vill gärna lägga Buffon här, för han har gått, jag vet inte hur många matcher det är, men det är otroligt många matchminuter på att inte sätta in ett enda mål. Men samtidigt, Neuer har varit jävligt bra, det har han, alltså Neuer är alltid bra, Neuer är alltid bra. Jag tror nästan att Neuer har högst rank inom målvakten, så jag kommer faktiskt fortsätta köra på Neuer som målvakt. Sen har vi alla försvarare här som ni ser, det är Alaba, det är Jordi Alba, det är Aurier, det är Bellerin, Boateng, Bonucci, Carvajal, Chiellini, Dani Alves, David Luiz, Godin, Hummels, Lam, Marcelo, Mascherano, Pepe, Piqué, Ramos, Silva, Varane. Jävligt många att välja på. Men jag tror det blir spanska mittbackar i år. Jag tror det blir Piqué som mittback, sen blir det Ramos som mittback. För båda två har varit sjukt bra, det vet jag också. Champions League har också varit otroligt bra. Och nu här förra helgen tror jag det var, så var det en klassiko. Båda lagen försvarade bra. Ramos avgjorde slut 1-1. Så jag tror faktiskt de här två kommer bli mittbackar. Eventuellt om det blir typ Godin istället för Piqué och sånt där. För Ramos är nästan ett självklart kort, tycker jag. Men jag kommer satsa på Piqué. Sådär. Vi har alltså två ytterbackspositioner. Men tidigare så EA släckte in en mittback som en högerback till exempel. Och sen en vänsterback och vänsterback. Så det jag tror i år faktiskt är att vi kommer köra Chiellini som var en högerback. Nej, inte Dani Alves. Chiellini ska vi köra som högerback. För det jag vet att Juventus gjorde jävligt bra. Och det är inte bara den här säsongen utan den säsongen innan. Och jag har bara en känsla om att Chiellini kommer få en högerbacksposition. Eventuellt att det är Godin, för jag kommer inte välja Godin nu. Men på vänsterback kommer jag faktiskt ha Jordi Alba. Förra året så var det Marcelo och som högerback så kommer jag inte ihåg, jag tror det var Lam. Men i år tror jag inte att Marcelo kommer få Team of the Year vänsterbackspositionen, utan det är Jordi Alba. Det är bara en känsla typ på Chiellini och Jordi Alba. Men backlinjen ser ganska tasty ut. Det är tre stycken från La Liga, en från Serie A, sen är vi målvakten Neuer från Bundesliga. Men mittfältet, det är mittfältet som är lite, som är typ roligast tycker jag. Och i år så har vi Busquets, vi har David Silva, vi har Kevin De Bruyne, vi har Hazard, Iniesta, vi har Kanté, vi har Kroos, vi har Modric, vi har Özil, Payet, Pogba, Rakitic, Verratti, Vidal och Alonso som är nominerade. Och vi kan ta direkt, ni vet exakt vem som ska vara med i årets start 11, vem som ska vinna Ballon d'Or och allting. Det är självklart Kevin De Bruyne. Boom! Han ska vara i mitten, för Kevin De Bruyne, han förtjänar. Han är guden, Kevin De Bruyne är guden, det är bara att inse det. De Bruyne är bättre än alla. Han är bättre än Messi, Ronaldo, allting. Så De Bruyne ska vara där. Nej men seriöst, jag har både en känsla om att De Bruyne kanske kan få den, eller att han inte får den. Alltså det är
väldigt svårt att predikta. Och jag ser ju bara De Bruyne ögon liksom. Han är nominerad, han ska få det liksom. Men jag vill ha honom i min start 11 i alla fall. Start 11, det är ganska självklart. Men sen kör vi ett till kort som jag är ganska säker tror jag. Det är Luka Modric. Han blev förra året också och alltså jag blir så jävla imponerad när han spelar varje gång. För han är så jävla bra. Och jag tror att han får en plats i år igen. Det är alltså en liga som är sjukt dominanta med ett spelare i start 11. För jag tror även att, vart har vi han? Vi har han där. Iniesta får också ett till Team of the Year-kort. Vilket är lite tråkigt. Men jag tror jag kommer få ett Team of the Year-kort. För många tränare, många kaptener i landslagen tycker om honom. Vet hur bra han är, bla bla bla. Så jag tror det där är vårt mittfält utan Iniesta, De Bruyne och Modric. Och när det kommer till anfallarna så är det två självklara. Det kan ingen diskutera om. Alltså ingen kan säga nej till det här. De två självklara är definitivt Ronaldo och Lionel Messi. Sen så är det väldigt svårt att veta vem som ska vara toppstriker. Vi har Wardy. Alltså jag fattar inte hur Wardy kan vara nominerad. Men vi har Wardy, vi har Suarez, vi har Neymar, vi har Müller, vi har Lewandowski, vi har Zlatan, vi har Higuain, vi har Griezmann, vi har Dybala, Benzema, Bale, Sanchez, Aguero. Alltså för mig, i den här positionen så finns det två spelare att välja mellan. Det är först Suarez och Neymar. Jag tycker inte Zlatan, jag tycker inte Lewandowski, inte Higuain, inte Bale och sånt där. Utan det är Neymar och Suarez. Och jag tror att som Suarez är renodlad striker så tror jag att han kommer bli striker i år. Så jag tar min topp 3 som Ronaldo, Suarez och Messi. Så det här är min Team of the Year prediction. Och jag vet att vi kommer inte tycka samma sak. Ni kommer tycka att jag är en idiot. För jag tar kanske Jordi Alba eller för att jag tar De Bruyne liksom. Men det är det här jag tror. Jag tror det här och jag vet att jag kommer ha fel. Jag kommer inte ha rätt på alla, det kommer jag definitivt inte ha. Men det är den här starten jag tror. Jag blir väldigt nöjd om vi får den här starten. För då får De Bruyne ett Team of the Year-kort. Så ja, det var min startelva som jag sa. Och gå in och gör startelvan du också i beskrivningen. Jag tror man kan vinna några priser och grejer också. Men återigen, kommentera vad ni tror och tycker. Och skicka gärna bild till mig vad ni har gjort för prediction. Och sen så kom ihåg, var inte taskig mot varandra i kommentarsfälten. Trots att ni inte har samma åsikter och sådär. Och tänk på att, var inte taskig mot mig heller. För jag läser allting och vi har inte heller alltid samma åsikter. Men sjukt kul, Team of the Year snart är igång igen. Jag är sjukt taggad, hoppas ni också är taggade. Smash gärna like-knappen när vi ser mer prediction, lite mer nyheter och allt sånt där kring FIFA och allt sånt där. Så ja, nu blev det mycket allt sånt där som jag sa. Men sjukt rolig video, jag älskar Team of the Year, hoppas ni också gör det. Men yes, ni får det så jättebra, så hörs vi sen. Hej!